Ej, ale wam to bardzo mogę przeskoczyć. Jak już skorzystam z małego rodzaju, mamy się trochę na całość tej sądy. Ono ci było, nie? Men, opa, co to nie było? Uwyśmy się opa, ed! Proszę, przejeł. Men, i nie ma. Amen. Snuta. Amen. Gdzie ty pomylił? Co ty lipel? Taaa. Mej. Halo, ale pomylił! Ale I'm a super storm, mate! I'm a score, yummy man, mate! I'm not me, don't I, mate? I'm a dude, hot, I mean, you know me. But look at me. Okay, I mean, let's get to get the best. We took your heart, muscle. Three corner of muscle, so he's. Så det lukker masse onde smaker. Som vi ikke behøver. De her behøver vi aldri ha. Så en masse av dem som kan gi det ting om vi har. Men... Og så slik. Da slipper vi gi bra saft som vi gjorde. Jeg har nødvendig liksom. Ok, nå skal vi se her. Hon har en långt hår, minns jag. Men sluta slå mig! Men nu vill jag söpa faktiskt, så att ni får ingen sova. Men skojar du med mig in? Ta från den där dumme. Tack. Okej, så där, då går vi hitåt, så går vi hitåt. Är det ingen som säger det, någon som säger det nyss? Men har ni den sån här också? Då ser jag den också så tycker vi att det är det. Här är jag aldrig polis. Du har sån där bra. Det ska vara
that beat? It's kind of like a sleep song. Och ha sig en bra och hej då.